En match. Alla tre som är att liksom, bli lugn, för sen vinner inte en match. Kommer jag så här så vinner jag aldrig. Ja, det är mycket som händer nu, Patrik. Mm. Jag skulle vilja ha en mick där under Madaras mun. Frågan är vad han går störse på nu. Ja, nu har vi Kyrgios lämnas. Ja, det är en bra vinkel för oss att följa. Vad gör jag här, hör vi han säga. Det är, jag vet inte om det är en psykning, Patrik, eller en inre monolog som han bara vill få ur sig. Ja, han får spela kannan. Ja, han verkar kämpa i alla fall, Drago. Ja, han borde verkligen kämpa för vinnande den matchen mot Carl Friberg, så jag garanterar en match till imorgon. Antingen den första pris eller den tredje.